ska se. Läktarna är fullsatta. Spänningen är i luften. Nu gäller det, killar. Vi har Sverige mot Kanada och vi kör igång. Och där ser vi att, ja, var tog pucken vägen? Sverige har pucken, Kanada, och det är bakom buren. Och så kommer Sverige igen. Kom igen! Och vi ska se vem som får in första kassen här. Kanada har pucken och skjuter bort. Sverige tar tillbaka den. Kanada har pucken och försöker skott mot mål. Nej, det går inte. Vi är tillbaka. Kanada där och så nära mål. Ah, Sverige räddar. Oh, det är väldigt spännande. Hur ska det här gå? Det ser väldigt jämnt ut, men det är bara minuter kvar på klockan nu alltså. Där Kanada har pucken. Sverige har ett bra försvar här, ser jag, framför kassen. Ja, verkar som att de har tagit kompledigt kanske. Ja, Kanada pucken. Vi är runt Sveriges kasse här. Ja, kom igen. Sveriges försvar samlar sig framför. Oh, det var nära skott på mål. Det var nära att Sverige fick in där. Men så blev det inte. Jag måste se bättre här. Pucken försvinner ju lite grann. Nu ska vi se. Här. Oh, skott på mål där som inte gick in. Kom igen. Oj, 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 oj. Illa ute. Ja, men hur känns det då? Det känns bra. Jag är... Nästan själv. Ja. Hur känns det här borta på den hörnan då? Jag känner mig otroligt pressad där. Jonas har haft ett stolpskott och nu ligger det inte bra till här heller. Åh, oh, herregud. Det är svårt att bli intervjuad och spela samtidigt. Nej. Ja. Oj, det var... Ja, tre skott mot mål. Ingen har gått in och då var det jättenära igen. Sverige verkar ha bäst chanser här. Och det är så nära, det är så nära. Kanada räddar. Hur ska det här gå, hörni? Jag känner mig lite som Tyskland i kvartsfinalen här. Jag får hoppas på att jag sätter första skottet. Jonas har typ 13-0 i skott här. No! Sverige vinner! Sverige vinner! Det är lika skönt att vinna. Segern går till Sverige.